Hallå, alla kära videos här igen. Och vi ska gräva en rail på min server. Som är en Lekanabi-server. Inläns jag är uppe. För att vi har bestämt för att inte köra med några commands. Nej, det var du som bestämde det. Så tänkte jag sätta er upp. Ja. Vi har ju control. Eller jag har ju server. Fönstret uppe just nu så jag kan skriva in vad jag vill. Alltså var är vi nu? Är vi nu håller vi på att gräva oss in i havet. Det kanske inte är det bästa. Hoppas inte vi behöver gå in i problemzonen då. Nu ser jag ingenting. Ser ni någonting? Min inventory är full power! Aj. Min inventory är full power sen aj. Yeah, yeah. Alltså det räcker nu. Fred har ingenting med PewDiePie att göra. Jo. Fred är faktiskt min skapelse. Fredrik är min. Ja. Men Fred är bättre än Fredrik. Feel dig ägd. Så skrev du alldeles nyss i Mac. Jag ska bara sätta dig faktiskt och ta det lugnt. Förklar. Vad klart! Jaha! Här framme också! Ja, ta det lugnt, kyckling! Lugna ner dig, kyckling! Du glömde här! Vart? Nej, vart? Sluta, Mark! Sluta! Låter det? Ah! Du glömde här! Sluta. Det skulle du inte ha gjort. Okej, kör nu den. Nej, gör det 14. Ja, jag är level 80. Nej, men jag är level 23. Visst. För då har jag minat massa kol. Och redstone och sånt skit. Tänker du att jag slippa knappen som jag gjorde med Gustav? Ja, det var hemskt. Nej, ett halvt liv kvar. Ett halvt liv kvar. Vill du ha två diamanter? Det får du. Nej, okej, men vi fortsätter väl. Aj. Slå mig inte. Men jag ser inte slå dig. Jag är ju en normal sten. Stenar är inte onda. Nej. Stenar älskar livet. Ditt liv går ut på att sitta fast i berget och bara vänta på att typ dynamit ska komma och frigöra dem så de blir grus istället. Förstår inte du hur kul vi har det som stenar? Nu låter det faktiskt bra. Alltså? Iron! Alltså jävla mycket... Sån här. Gravel? Ja. Fuck lord. Ja! Sluta! Easy, jag kommer dö snart och då blir det inga facklor kvar. Nej, för jag kommer ha dem. Och då ska jag gå runt och klaga på att du är så typ facklor. Du vet att nästan 90% av mina diamonds är på grund av dig. Ibland ger du mig typ förlåt, ibland ger du mig för att du inte vill ha dem i inventory. Ibland ger du mig bara för att ge mig dem. Och ibland spelar du bort dem. Karma. Karma, ja. Karma på hög nivå. Men du får inget för det, du får vara en glad sten som du egentligen innerst inne hatar. Så du vill inte att du ska vara glad. Aj!
Hur många liv har du? 3 eller 6 då. Nu har jag 4. Nu har jag 3. Nu har jag 2. Nu har jag 1. Jesus. Don't try. Okej. Okay. Försök du bara. Okej, okay, får jag skjuta den? Ja. Okej, okay, bli inte arg om jag dör eller då. Nej, jag är inte ens... Jag är inte ens level halv. Wow. Ja. Jag är inte upp. Jag kan inte kicka dig. Och nu kan du inte tepa heller. Nej, men det får man ändå inte. Och så har och så ligger min minecart och guppar där borta också. Så jag måste springa på railen. Snabbt, dina saker försvinner. Ja, men det tar 5 minuter för dem att försvinna. Men det... Nej, men jag sa bara jag ser ditt namn. Askevedo. Ser du inte mitt? Nej. Nej. Ja, oh, jag hör dig. Var är det här, Brain? Ja, oh, där är du, vad fan. Hugg bort blocket. Ja, tack, tack. Nej. Jag måste springa bort. Det är inte mina saker vid exet. Vid ex ligger skatten. Ja, jag hittar den. Kör min agent så mycket. Du, jag är inte... Jag har full inventory. Oh, the hell, chaos. I got a stone generator. Okej, okay, nu ska vi se vad du skrev. Who the... Carries. Nej, cares. Ja, men då ska det vara E som är många. Då ska det vara A som är många. Det där är carries. Det ser du väl? I ett uttalas inte ens. Så där ska det vara. Men du gjorde inte en stjärna. Du gjorde sånt där som... Men, alltså, nu får... Aj, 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 ta. Gitt till dig, hur? What? Det är ändå kicked av operator. Det var inte ens en operator som kickade dig. Det var ett program som kickade dig. Facklor. Men... Nu kraschar mitt Minecraft. Ja, men det var det. Och jag gav dig en reason också varför du blev kickad. Jag vill Minecraft. Så jag måste starta om den. Kicka inte player. Nej då, absolut inte. Om han blir kickad förstörs allting. Men jag var ju där typ snart en timme. Ska jag stå av och gå där under natten åt dig? Om du vill. Då kommer servern typ banna sig själv. Fast det är, det är måndag imorgon så det är skuld. Alltså, det är måndag imorgon. Det är måndag imorgon. Okej, okay, servern laggar. Maybe that, maybe. Wow. Det laggar. What? Nu gick det här. Vad händer nu? Du gick igenom, vad heter det, stenen här. Du gick, kolla, ser du mig? Du gick in här. Och sen ut
här. Nice. Vänta, står där inne. Står där inne. Ja. Nu får jag tillbringa mitt tid med min släkt för evigt. Det är skönt. Åh, hej mamma. Hur mår du? Åh, jag ska plocka upp mamma. What the? Imark, nu ska jag plocka ut den exakta min mamma. Det här är min mamma. Alla ser likadana. Utan vilken av dem var det? Det var den 21 i min andra stack som var min mamma. Okej då, vet du vad jag ska göra med din mamma? Mamma, hjälp dig matta och stenarna. Gå ner det här. Nej, jag vet inte vad jag har med min mamma längre. Nej. Jag vill ta bort ditt skräp så du tar ur det. Din mamma. Aj. Sex liv kvar. Nu ligger mamma här för resten av sitt liv. Nej. Det är fem minuter. Ja. Ja, men det är resten av sitt liv. Maybe. Nej. Yay. Boop. Vi är snart förbi vattnet. Eller vi är förbi vattnet snart. What are you doing? Bara kolla hur mycket skeleton står där. Ska gå dit med player. Åh. Okay. Slash kick. Åh oh, jävlar vad många. Kick i mic utan ett. Nej, kick inte, kick inte. Jo, jag har redan klickat. But I'm sorry, you don't have permission to perform this command. Please contact the server administrators if you believe that this is an error. Ah, jag har ett liv kvar! Har du bara ett liv kvar? Jag tror du hade nio liv. Alltså jävla gravel. Hur långt har vi kommit ens? Kan du bara ge mig game mode i några sekunder? Jag kan inte. Nej men med den där andra. Nej. Men jag vill bara kolla en sak. Men nej. Jag vill gå upp och flyga och kolla hur långt jag kommer hit. Ta ner Race Minimaps, eller du? Nej, jag har. Alltså, det kommer ta längre tid. Ja, men har vi inte sagt något om commands? Att det ska vara i yttersta nödtillfällighet. Vart är du egentligen? Ja, men till och med 90GQ och de använder också bara fast... Ja, men ska vi vara som 90GQ då så vi får ännu mer hat om mina prenumeranter? Ja, det var dina prenumeranter som inte fattade. Och för de kollar hela tiden på Steam, säkert. Ja, Sten. Nej, men jag tror de som hela tiden typ vill komma in på 90GQ och sånt, de vet inte om Mindcrack och de där andra servrarna. Mindcrack? Som är också lika bra. Var fan är du? Jag är borta vid min mine, eller den här tunnelbanan. Förvånar jag dig? Vänta, jag kommer snart. Hejdå. Yes, han är borta. Oj, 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 oj. Fred Power. Jag vet inte vad jag ska göra.
Okej, okay, en quiz. Den som svarar rätt på det får en promote av mig, säger vi. Eller något sånt här liknande. Något som är jävligt i alla fall av mig. Vad är Fredrik? Det säger Imaks bästa kompis för något. Han är en sak på Minecraft. Mm. Vad är han? Imark? Vad? Det är just, det håller på en quiz, eller det pågår en quiz på det här klippet. Den som kan gissa rätt om vad Fredrik egentligen är får en promote av mig. Oh, skills! Jag flyger härifrån. Jaha, vad är det? Skills igen. Ja, jag måste säga att du inte är dålig i Mike. In the rest of all... Man så här kommer några block ifrån minecarten när man har sönder den i mark. Nu ska jag ta och döda, vad heter det? Skeletons. Bra, så stenar alltså. Men vad är det?